Och kom direkt. Det där kan ni, eller hur? Eller ska vi öva på att samlas? Nej! Nej. Jag kommer snabbaste. Ja. Det är bra det. Vi är många idag. Jättekul att se alla. Vi drar igång direkt. Det kommer vara 6 stationer. Det gäller att vi får fart och att ni lyssnar på alla ledare och kommer direkt på samlingar. Lyssna nu. Målvakterna. Vi har 2 målvakter ner dit. Ta 1. Dit. Ni andra 2, varsågod, bra. Gula.
ska vara så där. Ja. Okej, lyssna noga. Kan jag få en samling här medan jag knyter? Samling! Samling! Jo, som ni ser att så står i målen längs sargen. Inte alla. Alla var inte här den träningen. Så, vi ska köra väldigt tight spel. Tyst nu, Gustav. Längs med sargen. Och så fort pucken går ut eller går i mål så skickar jag in en ny puck. Det är mycket närkamp längs med sargen. Mycket snabba avslut. Ta returer och skjuta från alla möjliga lägen. Passa om det går också. Så vi kör så här.
Ja, nu blåste han. Kom igen, hjälp mig att samla upp puckarna. Jag tror att de där kommer byta, han där kommer byta mål. Bra kött, Gabriel. Thank you.
Mycket bra. Men puckarna ska dit då. Ja. Thank you.
här. Eller var det den? Ja. Det blir två skjortor. Oh.
kommer du ska skjuta. Gå ut lite. Ja, inte så jättelångt, men gå ut en meter i alla fall. Du skärmer av ytor eller lite. Det får jag göra för dig. Jag backar lite. Här, nej, skjut hit ungefär där. Alltså, Johan. Jag vet, men... Nu går
sa så här. Lycka till själv. Charles, take care.
Är det roligt, Max? Ja, det var jättekort, men det var roligt det lilla vi körde, va? Men nästa gång kanske vi kan köra längre. Lyssna nu. Nej, jag vet. Det var jättekort. Det var fel med tiden. Bra kört, bra närkamper. Vet ni vad ni ska göra nu då? Efter en sån här hård match, då kan man vara lite grinig mot sina motståndare. Och våra motståndare just nu, det är ju faktiskt vårat eget lag, eller hur? Så alla ställer sig upp. Och så tackar vi alla för en god match genom att klappa på benskydden. Bra kört, säger ni. Bra kört, tack för god match. Bra kört. No win, bra kört. Mycket bra kört, allihopa. Bra kört. Härligt. Och så du också. Bra kört. Bra kört. Bra kört.
Men på honom då. Känna. Fort. Ska vi köra fight? Har du försökt att köra fight? Bra. Då är vi. Är vi redo? Thank you.
Robban. Alla puckar här ute. Vänta!